Nonna. Di nonni. Terribile, sì. Io non è
Har du sett några av hans filmer?
då, jag hoppas du sa det. Fattar du? Du är överkänd. Du måste se det här. Det tycker jag med vishet och förhand hatar det nog är Sverige. Med vishet och förmaning föraktas av dåren, menar jag. Vishet och förmaning föraktas av dåren. Du vet en dåren vill inte ha förmaning. Och därför blir man aldrig vit. Vithet kan man få från en annan människa genom att den personen delar med sig av sina misstag. Och berättar att den är det här i dag. Jag har inte sina misstag. Jag har inte sina misstag. Jag har inte sina misstag. Jag har inte sina misstag.
Das ist doch.